I veckans avsnitt kommer vi att prata om en kombination av de här fyra bolagen plus lite krydda med Viltan Invest. Då får du ju svenska börsen. Har du någon favorit investmentbolag? Ja, men de flesta rekommenderar ju Investor. Du får stora bolag och du får lite onoterade bolag. En sak. I vår portfölj? Ja, om det finns så här. Ja, men det här bolaget tror jag kommer att bli väldigt spännande i år. Jag ser fram emot det. Ja, vi har gjort det. Äntligen är han tillbaka! En vd för ett investmentbolag, men också älskar att prata om andra investmentbolag. Och det är där vårt fokus ska vara idag. Utöver det pratar vi om konjunktur, räntor, inflation, svag svensk krona och mycket mer. Jag säger Per Håkan Börjesson, vd för Spiltan. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Du var här i höstas och då tyckte du att börsen har börjat bli billig. Och du pratade om att ni har använt kassan, köpt på er mer. Och ungefär då var vi vid en botten och därefter har vi haft en ganska bra uppgång. I alla fall nu när intervjun spelas in så har börsen haft ett ganska glatt humör. Ja. Tycker du att det var det medvetet att det skulle vara vid botten du pratade om att börsen var billig? Eller hade du lite tur? Eller hur skulle du tolka det? Ja, det måste ju vara mest tur. Jag säger det här med prognoser är svåra att göra, speciellt om det är framtiden. Så jag tycker att det läggs alldeles för mycket tid på det här med prognoser. Och liksom, det är så otroligt svårt. Alltså, om man ska vara ödmjuk måste man säga att ingen vet hur framtiden ser ut. Och det händer alltid saker, även någon som är experter. Så jag tycker man ska vara otroligt ödmjuk och vara, liksom fundera själv vad man har för aktier och vad man vill vara och hur långsiktig man är. Som är ännu viktigare än att lyssna på alla prognoser. Men det visar sig ju vara bra då, men ingen vet ju. Och jag kan ju avslöja att, eller det har vi gjort under hela året, men vi brukar ju berätta om vilka fonder som är bland de mest populära. Och Spiltan Investmentbolagsfond, yeah. Den är ju bland de mest populära hela tiden och det är nog för att få många månadssparar. Varför tror du att den är så populär och är den ett bra verktyg att vara investerad mot börsen generellt utan att vara så aktiv själv? Ja, absolut. Nu är det så Investment AB Spiltan Invest som jag är vd för äger 80% av fondbolaget som i sin tur då förvaltar ett antal fonder varav en är Spiltan Investmentbolagsfond. Så att det är de som sköter förvaltningen och nu är det ju ungefär samma procentandelar. Men generellt sett så tycker jag ju investmentbolag är fantastiskt bra placeringar. Du har aktiv förvaltning, du har bra ägare, du har låga kostnader, du får riskspridning till låg kostnad. Och sen har du ofta lite krydda i form av onoterade aktier. I Lundbergs får du fastigheter. Och så att det har varit det visar sig en fantastiskt bra placering generellt sett. Så det tycker jag att det är, om man ska ha en eller några aktier så tycker man ska köpa investmentbolag för att de är så bra. Det är klart, det blir ju den här investmentbolagsfonden är ju ett exempel så det är låga kostnader. Och sen skulle man då, tycker jag då som vd för Spiltan, att man ska komplettera med Spiltan Invest också då. Men det är ju min personliga uppfattning då. I och med att inte de har den, för det är lite känsligt med att vi äger dem. Ja, absolut. Och andra sidan så tänker jag på investmentbolagen. Många brukar ju titta på substansrabatt versus substanspremie. Mm. Mm. Och då har det blivit lite debatter kring, ska man någonsin köpa ett investmentbolag till en substanspremie som är kraftig? Finns det någon poäng med det? Ja, men det är ju ändå liksom, vad är substansutvecklingen på de innehaven som är det viktiga? Och då ska man ju titta på de största innehaven, man ska titta på kostnader, tror man på de innehaven? Och det är klart att då är det ju, kan det vara idé att köpa även en premium tycker jag, för det ger ju bara en kortsiktig effekt. Alltså substansrabatten kan minska eller öka, eller premien öka eller minska, men på lång sikt så är det ju ändå vad avkastar man på de innehav man har. Om man då tittar på rabatten eller premien, har du märkt av själv genom åren att det blir ett mer fokus på rabatt och premie, eller tycker du att det har varit så hela tiden? Ja, men det var, jag hittade en gammal artikel nu för
hitta en tidning, då var ju generellt rabatterna 30-40%. Om vi pratar, jag tror vi pratar 70- eller 80-talet. Så då har ju generellt sett med att investment var framgångsrik, och det kanske Spiltan Fonders investmentbolag har bidragit, så har ju rabatterna generellt minskat. Och sen var det ju då det här börshåsen 2021, att alla var, då var det många bolag som hade en premium. Och nu då när börsen går ner, ja, då är det ju allmänt tryck neråt för alla bolag, och då ökar rabatterna. Och till exempel Spiltan Invest, då, vi hade ju en liten hås där i slutet på 2021. Vi var nya på börsen, alla var positiva. Vi hade ju en premie på 35%. Och idag är det kanske en rabatt på 12-15%. Och substansen har ju egentligen inte förändrats. Är ju ungefär lika faktiskt. Vi har ju gått mycket bättre än börsen. Men när man ser på substansutvecklingen. Men aktien har ju gått ner. Men när ni var på en substanspremie på 35%, ja, kände du då att nu tycker jag till och med mitt eget bolag är för dyrt? Var det att den var... Kände du att det var för dyrt? Nej, det är klart, nu blev man ju färgad. Och, för det var ju eufori. Alla var ju optimister där i november, december 2021. Va? Det har gått bra, vi har kommit ur covid. Då var ju många andra investmentbolag hade premium också. Så att jag kände inte att vi var felvärderade. Men så är det klart att i efterhand kan man ju säga att det var, skulle kanske titta på det. Men vi gjorde ju ingen så, utan... Nej, så tänkte jag inte då. Och när du, jag vet ju att ni är synonym med lite grann med investmentbolag. Dels för att ni är det själva, men dels för att er fond är rätt populär i fondbolaget. Så funderar jag på så här, har du, om ni inte får välja dig själv, har du någon favorit investmentbolag? Ja, men generellt sett, det är ju, de flesta rekommenderar ju Investor. Du får stora bolag och du får lite onoterade bolag. Är ju fantastiskt bra. Latour är väl nästan något bolag som jag brukar säga som är favorit. Att de har, nu har de ju för sig lite premium då, men de har, tycker jag, vara bra bolag, och de har en industrirörelse. Lundbergs, och då får du ju Industrivärden, och du får med andra bolag, och du får fastigheter. Och även Industrivärden tycker jag är... Nu är de lite tråkigare i och med att det inte är några onoterade bolag. Men ändå tycker jag att de bolagen är bra också. Så att i kombination av de här fyra bolagen plus lite krydda med Spiltan Invest, då får du ju svenska börsen. Men om vi fastnar lite grann på Industrivärden. För jag har ju fått... Så här, många investmentbolag är tråkiga. Det är liksom... Det ingår ju någonstans att man behöver inte vara superaktiv. Det är inte nödvändigtvis bra att vara superaktiv. Men kan Industrivärden vara lite för tråkiga? Det känns som det aldrig händer någonting där. Ja, man kan ju få den kritiken. Och det var ju förut, alltså för 20 år sedan, då var det ju, varför hade investmentbolag rabatt? Ja, det var det maktfullkomliga, och de bara maktinstitutionerna, de köper inte de bästa bolagen. Det är ju den kritik, och det kanske det är kvar lite med Industrivärden. Men annars är det ju vilka bolag de har som är det viktiga. Och sen har man nu konstaterat att det här med aktivitet, det är ju ofta negativt. Att man köper och säljer för mycket, och det är ju fördelen med ett investment. Du köper i behåll, du är långsiktig och har låga transaktionskostnader. Så jag tycker att den kritiken tycker jag är felaktig. Att man, sen är det klart att man är långsiktig och ansvarsfull ägare. Det är väl jättebra att vi har investmentbolag som kontrollerar många av de stora bolagen som är långsiktiga. Så den kritiken har jag aldrig begripit, varför man ska hålla på att köpa och sälja då. Som till exempel Svolder har ju hela tiden, de byter ju mer än många andra investmentbolag, kan man säga. De har ju agerat mer som en fond, tycker jag då. Och Andersen har de faktiskt haft en ganska bra avkastning. Ja, de har ju varit fantastiskt utvecklade också, så de har ju varit jätteduktiga med fel. Men jag menar, de har ju bytt, liksom, men de andra har ju nog tendens att mer långsiktig innehav i sin innehav. Och här blir jag lite nyfiken, för Svolder ska ju byta vd. Mm. Och en fågel viskar i mitt öra att jag kommer få in den nya vdn till Svolder till Sparpodden här i framtiden. Och då är min fråga, för väldigt mycket känns som Svolder är en liten organisation. När det är en så viktig kugge som Ulf Edlund lämnar, så är det en stor kostym att fylla. Hur tror du det är fylla ut den kostymen?
Ja, det kan säkert vara svårt. Han har ju varit duktig och har en känsla för det här. Men samtidigt har han har väl ett antal personer som varit med ett tag. Va? Och de har den här filosofin vad man ska köpa. Det är mycket småländska bolag till exempel som de är med. Och som de har långa inne. Så att jag skulle inte vara orolig om jag var... Jag är faktiskt lite privat liten aktieägare i Svolder. Så det är jag inte nervös för. Jag tror att det ligger i kulturen. Och de har en styrelse som har varit med länge också, som jag har träffat några. Så jag är inte orolig för det. Och har du någonsin så här funderat på, när ni tar Spiltan, hur beroende är ni av sådana som dig och dina närmaste kollegor? Skulle man kunna byta ut er och tro att det blir någon form av samma avkastning, eller är mycket av humankapitalet satt hos några få individer, hos er själva? Ja, men vi har ju 4 investment managers som jobbar med bolagen och ett antal styrelseledamöter, så det är ju liksom, det är utspritt på 8-9 personer. Va? Så jag är med lite grann i fastighetsbolagen, men jag har liksom nuvarande värden, om man skulle få ett eget i huvudet så försvinner inte de värdena. Det är ju bara frågan hur mycket kan jag påverka liksom framtida värden. Jag är ju med i nya beslut vad vi ska göra för nya saker. Va? Men annars själva nuvarande värde förstörs ju inte. Och det är klart att vi har ju också byggt upp en kultur. Och hur vi ska agera och vilka bolag vi är. Men det är klart att det är våra investment managers och ett antal av våra styrelsemöten som är aktiva. Så att jag skulle inte vara nervös för det heller. Om jag skulle vara aktieägare i Spiltan. Men om man pratar lite rabatter och så, om man skulle bara krasst gå in på hemsidan IB-index som många använder för att se vad rabatter och premier ligger i och kolla på vilka som har högst rabatt, så skulle till exempel ett VNV Global ligga väldigt högt upp. Men där är ju nästan hela portföljen onoterad, om jag minns rätt. Hur värderar man ett bolag där så mycket är onoterat? Kan man lita på att rabatten är där den är, eller... är det verkligen 60-70% rabatt i ett VNV Global? Ja, jag kan inte dem och jag vet inte vad de har för innehav, men det är klart att det är ju samma sak. Kinnevik har ju drabbats också, att de har gått in i ett antal, satsat mycket pengar i ett antal av de här typen av tillväxtbolagen och flera hundratals miljoner till miljardvärderingar, och då tror väl börsen att de inte är värdare, och det får ju framtiden visa, så att säga. Det är väl säkert några som kommer gå jättebra, några som går överstyr, och det är väl det som är problemet med... Då ska man ju titta på de största innehaven. Ja, nu så här på Kinnevik finns det väl några som är noterade, och vad är det för potential i dem? Och det är samma i Spiltan Invest. Vi har ju 25-30% är onoterat. Och det är klart, det största innehavet är ju Spiltan Fonder, som vi tycker är lågt värderat. Vi har P.O. Persson som är ett fastighetsbolag som kanske har haft lite problem med, men de håller ju även på med förvaltning som ger intäkter, så att jag i våra portföljer, men det kan ju också vara en anledning varför vi har en rabatt, att folk vi står ju över onoterat innehav, liksom, så står det liksom en nu är det väl över 1 miljard som vi har i vi redovisar de större innehaven, och det kan man ju se, då kan man ju gå in på titta årsredovisning på Spiltan Fonder och P.O. Persson, och är de här värdena vi säger är rimliga, eller är de högt värderade? Men det är klart att det finns säkert de som tycker att vi... Men vi anser inte att vi har några... Och vi går igenom det, och det är ju en viktig diskussion i samband med att vi gör bokslut. Har vi rätt värderingar på de här innehav vi går igenom med revisorn då? Så att vi tycker inte att vi har några... Och sen är det ju svårt, vad är rätt värde på ett onoterat bolag? Ja, det är ju vad de vill köpa. Och helt plötsligt kanske de får jätteproblem med konkurs. Helt plötsligt kan det komma bud som är dubbla värdet. Alltså det är jättesvårt. Så då måste du lita på ledningarna och man har. Och du var ju faktiskt inne lite grann på det. Men Kinnevik har ju gjort en resa. De har haft många stora innehav som de sen sålt av. Där Millicom till exempel och så. Och blivit mer lite av tillväxtbolag där och så. Har det liksom... Tycker du att den utvecklingen har varit bra på lång sikt? Tror du på den utvecklingen i Kinnevik? Eller hade du önskat att de tog en annan väg, säg för 3-4 år sedan? Ja, nu har inte jag följer inte dem heller så jättetoga. Jag bara kan konstatera att de sålt av liksom de här stabila bolagen som gav kassaflöden. Och klart att det är ju hela tiden en avvägning, så även som vi tänker. Vi har vissa stabila bolag som säkert ger kanske dubbla pengarna om 5 år.
Och det är 15-20% i årlig avkastning, de är lite tråkiga. Och sen har vi spännande bolag som kan ge 10 eller 100 gånger pengarna kanske om de lyckas. Och det är väl det de har sålt av lite av de gamla trotjänarna, Korsnäs och andra bolag. Och det är klart att jag tror till och med jag skrev lite gärna när de sålde det där, liksom, snurrar han runt. Gamle Stenberg i graven nu när han säljer av Korsnäs då, som jag vände var som jag är nog, hade nog inte gjort det om jag har varit chef för Kinnevik, va? Och med den historiken de har med de här stabila bolagen, så att jag tycker båda delarna är bra. Sen är det alltid frågan vilken ska du ha mix. Ska du ha mellan stabila, lönsamma bolag som ger kassaflöden och spännande bolag? Och då klart, det var ju ett tag där Kinnevik var jättepopulära givetvis. Och sen var det blivit problem för några av de här allmänt för tillväxtbolag. Va? Så det har ju varit lite olika tidsramar. Men jag tycker båda kan vara spännande på med båda. Och sen är det alltid en personlig mix för hur mycket ska man ha av de olika delarna. Men det låter som att när du åtminstone tänker på ditt eget bolag, Spiltan, att du har en mix av tillväxtbolag som kanske behöver pengar här och nu men kan växa till något stort, och de här stabila kassationerna som något som ska finansiera den här tillväxten. Ja, just det. Är det någonting du tänker på att alltid justera därefter? Att amen, tillväxtaktier kan vara väldigt spännande, men håll i de här kassationerna fortsatt för att inte... Ja, vi har ju både och, men vi har ingen sån där fast mix, utan det är vilka bolag hittar vi. Så vi har inte sagt att det ska vara en viss procentandel, utan vi har både också. Nu köpte vi in oss i Carbomax med ett stabilt importerat biokol och metalligen som är ett stabilt lönsamt bolag. Ja, gjorde vi två sådana investeringar, men det var mer av en slump. Och sen tittar vi hela tiden på spännande tillväxtbolag också. Så att det är både och. Men som vanligt när vi håller på med tillväxtbolag, allting tar längre tid och kostar mer pengar. Då måste man ju räkna med, och då har vi ju satsat ganska lite pengar av våran portfölj, alltså kanske 20-30 miljoner. Och i några fall har vi fått stoppa in mer pengar, och då blir det större investeringar för att de behöver mer pengar för sin expansion då. Så att det är men det är klart att man vågar kanske inte sätta lika mycket pengar då i ett tillväxtbolag, för man vet att det kan ta längre tid, det kostar mer pengar. Men å andra sidan så lockas man av ett nytt Paradox eller ett nytt Spiltan Fonder. Det är klart att, och det får ju ibland kritik, hur kan du hålla på med så mycket olika? Ni snackar om Warren Buffett. Ja, det är klart, han hade inte investerat i Paradox, han hade inte investerat i Spiltan Fonder som är våra två stora succéer. Så att det är en avvägning. Och då funderar jag liksom på, för det finns ju en grej man brukar säga i ekonomivärlden, att men tråkigt brukar ofta vara mer lönsamt än det som är roligt, för att många kollar på det som är roligt och så vidare. Finns det någonting i det att man liksom, är det någon tråkig business, då kan den vara så att många missat. Ja, men så är det. Ja, absolut. Och då blir det här ska vi inte hålla på med. Vad är det för en tråkig industribolag? Varför hålla på med det? Men då kanske är 95% sannolikhet att vi dubblar pengarna. Men är du där då och gör en due diligence? Nej, men vi gör ju både och. Vi tycker det är spännande att ha den typen av bolag, och vi tycker det är spännande att ha tillväxtbolag. Och sen är det ju också med tillväxtbolag, det är ju fascinerande. Liksom, det är internet, omvandlingar som sker med internet, och du träffar unga människor som är entusiastiska och som vi gör något nytt. Så det är, no, jag tycker, så vi gör både och då. Men det låter bra. Om man då går tillbaka till Sverige, där många har ju, dels så bor vi här i Sverige, men också har många svenskar investeringar i Sverige. Mm. Och då har ju saker som svenska kronan oroat folk. Det har varit elpriserna som är väldigt höga i Sverige. Vi har ju ett kallare klimat också, så att vi behöver ju mycket el på vintern. Har det här påverkat dig på något sätt eller dina investeringar? Har du liksom tänkt att oj, det här är energikrävande, det här kommer att bli dyrt att ha, vi kanske inte ska ha så mycket? Så, eller hur har det påverkat era investeringar? Nej, vi tittar på varje case och liksom, så vi har inte gjort någon sån där eller någon idé vi ska... Det beror på vad vi ser, men det är klart att man kan ju vara orolig för svenska konsumtionen och folk blir nervösa för sina räntor på bolån och inflation och elpriser, så att liksom konsument, om det kommer ett sånt bolag, så kanske man ska fundera lite extra
vad är det för värde på det här och ska vi gå in i den här branschen? För det är ju det som är osäkerheten och det vi ser. Vi har ett antal bolag som håller på med internationella eller verkstadsbolag eller andra. Och de har inte, där ser man ju inte problemen. Men däremot kan man ju se på till exempel husproduktion eller där är ju säkert problem i med tanke på räntorna och folk köper inga nya småhus och den typen av bolag. Så att lite grann lägger man ju in den aspekten när man tittar på nya bolag. Och om vi kikar på till exempel fastighetsbranschen så har ju den varit ett av många fastighetsbolag som har varit väldigt omskrivna och populära bland våra investerare. Och sen så vet jag att när du var här senast där i höstas så pratade du om att ni hade investerat mer pengar i Klara Bo. Att det var Klara Bo i ett fastighetsbolag. Ja, vi har samma notering. Ah, okay. Vi har varken köpt eller sålt faktiskt. Så att det är våra. Vi har legat still i Klara Bo sen noteringen i december. Jag tror vi har det. Det är nog historiken där faktiskt. Ja, men så kanske var att du tyckte att den såg billig ut. Ja, det är klart. Att det här aktien stod i 13-14 kronor om det var så lägst. Och nu är den med nästan 20 kronor. Va? Så det har ju varit lite, det har varit några artiklar där i DI. Men liksom man kan, via Klara Bo kan du köpa en ett hyreshus för, med lånen då för 14-15 000 kronor kvadratmeter. Det kostar 30-40 000 kronor att bygga. Vi har inga vakanser. Så det är det som klart att det finns ju en logik då att det är bättre att köpa via Klara Bo än att köpa ett nytt hyreshus då. Men samtidigt är ju marknaden orolig för. Nu finns inga obligationer där så utan det är banklån. Men det är klart att marknaden är ju orolig då för att om vi har fortsatt högt marknadsläge. Ränteläge om 2-3 år när våra lån löper ut, då är det klart att då försvinner en stor del av rörelseresultatet. Och samtidigt kan man då höja hyror, men där finns en osäkerhet med vad man får för avtal med de olika hyresgästföreningarna och så har man högre kostnader. Så det är de tre faktorerna. Men att det finns ju ingen risk. Liksom. Det finns ju inga vakanser. Vi renoverar. Nu är lägenheten som blir tomma så vi kan höja hyran och det blir ju ett helt nytt boende för de som gör det här. Va? Så att jag är ju inte orolig för bolaget så. Sen är det ju tråkigt att kursen har gått ner då, sen noteringen. Och du har ingen oro för, eller kanske man kanske har lite oro, men har du någon oro för fastighetsbranschen generellt sett? För ja, Klara Bo kanske det är ett av er, men det finns ju många här i Sverige som har en hög belåning. Och så har de en bostadsrätt med hög belåning och ska räntan upp där och bostadsrätten ska höja sina avgifter och man har elpriser. Då blir det inte så mycket kvar i plånboken för att konsumera och det är många bolag som påverkas. Har du någon sån oro? Nej, men det är klart att det blir jobbigt för många. Både med högre räntor och elpriser och allt igen. Men så länge du har kvar ditt jobb eller inte skiljer dig, måste du sälja. Det är ju det som är problemet om marknaden går ner eller har gått ner. Det är då du får verkliga, då blir det problematiskt för då måste du sälja i en dålig marknad. Men om du har kvar ditt jobb och du fortsätter så kommer det säkert gå tillbaka upp. Eller om nu har hyfsat, om du inte bor i kanske i Sveg eller något alldeles konstigt ställe så tror jag ju att det är ju bara att försöka kämpa med det här då. Och liksom, och som hände i USA då 2008, det var ju att man köpte inte ett hus, man hade tre hus. Och enda sättet att förlora pengar på fastigheter var inte ha några. Det var ju liksom mentaliteten då 2008 och då blev det ju en total krasch. Så att jag tror inte att vi har, det är klart att det kan gå ner ytterligare, men jag tror inte att det är någon, det scenariot har vi inte i Sverige. Så, och vi har allmänt sett en bostadsbrist. Så jag är inte orolig för, men det är klart att det kan bli kämpigt. Men det är många som sitter med 10-20% i lån. Också, så det är ju några få som har precis gått in på marknaden och har kanske 85% belåning. De får ju problem. Men jag vill påstå att det är en ganska liten del av den totala fastighetsmarknaden som har de problemen. Och då måste man ju bita i och kämpa med det då. Och om vi bara får stanna kvar lite grann i orosmoln så är ett annat stort orosmoln inflationen. Att här i Sverige så kommer inflationssiffror som är mindre bra. Ganska hög inflation. Är du orolig för inflationen då? Ja, det är ju klart att det är ju kopplat till det här. Men jag tror samtidigt, nu har vi sett fraktpriser har gått ner. Jag sparar el hemma. 10 miljoner andra svenskar sparar el. Vi är mer in i elkonsumtion. Det blir inga byggstarter. Folk blir arbetslösa. Ja, då blir det lägre priser på cement och på trävaror och allting. Så den här effekten har inte kommit igång än.
Så jag är nog inte så orolig för. Jag tror faktiskt, det var nog vad jag tyckte redan i höstas, att säga att det här kommer nog bli ganska tillfälligt. Men samtidigt kan man nog tänka sig att vi inte kommer komma tillbaks till den situation. Vi har 20 år som har drivit att räntorna har gått ner, och det är klart att det är nog ett scenario att kanske inte kommer gå ner till lika låga räntor som vi haft. Och då, klart, då blir det ju mer att man ska titta på, om det var då, det var ju Tina då, there is no alternative, folk köpte aktier och fastigheter, det var ingen hejd på det 2021, och nu är det ju mer, läste jag Economy, nu tar det, there are real alternatives. Ja, det innebär att det finns alternativ, man kan köpa amerikanska statsobligationer som ger 4% och man kan köpa företagsobligationer som ger 8-10% om inte den här bolaget går i konkurs, och då blir det ju mer attraktivt med den typen av placeringar. I börsklimatet vi befinner oss, och tillväxtbolag kommer vi få lite tuffare som har vinster långt fram i tiden. Halloj, en kort avstickare bara. Ni som är kunder hos Nordnet eller funderar på att bli kunder hos Nordnet, har ni 2,5 miljoner kronor i kapital hos oss, då har ni möjlighet att bli private banking kund. Kostar ingenting extra, bara förmåner. Till exempel så har ni våra bästa villkor när det kommer till aktiehandel, eller exklusivt material, eller möjligheten till ett fantastiskt bolån. Det och mycket mer för er private banking-kunder. Men kravet på 2,5 miljoner kronor, det gäller allt, inklusive tjänstepension. Så är det så att du inte riktigt når upp till kravet på 2,5 miljoner kronor, då kan du flytta in din tjänstepension. Ofta kan det vara det som får bägaren att rinna över och bli private banking-kund. Så missa inte den möjligheten. Förresten, visste ni att vi är årets bank enligt Privata Affärer? Ja, det är vi. Tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Kompisar som har köpt fastigheter i Kina och de har köpt grejer i Dubai och så förlorar de alla pengarna. Då hör man inte om det, men när det går bra så hör man om det. För mig är det obegripligt att till exempel Sjunde AP-fonden, de har 1% i Sverige. För svenska marknaden är 1% av världsmarknaden. Det är ju deras logik som jag tycker är helt fel. Vad är det som du ser mest fram emot i år? I vår portfölj? Ja, om det finns så här. Ja, men det här bolaget tror jag kommer att bli väldigt spännande i år. Jag ser fram emot det. Om vi då blickar in i svenska branscher som är dominerande, så har det varit finansbranschen generellt sett har varit stor på Stockholmsbörsen. Och då brukar man ju säga att högre ränta ger ju ett bra läge för bank. Om logiken när räntorna gick ner att det skulle bli tufft för bank, så måste ju omvända gälla. Tycker du det blir mer attraktivt att kika på bank, eller hur ser du på den biten? Ja, de har ju höga direktavkastningar, så i det scenariot så känns det positivt. Och sen är det bara frågan hur mycket stryk kommer de få av alla uppstickare som försöker bita av deras lönsamhet, så att säga. Men det har ju inte den som tar mycket längre tid än vad man tror. Va? Så jag tror det kan vara stabila bolag att köpa och ha. För jag tror att de här, det håller vi på med, det håller ni på med. Liksom det är många som håller för sig. Men de har ändå kundtrohet. Och liksom, det var ju han, våran finans- eller näringsminister för 15 år sedan som man byter. I Sverige byter man partner oftare än man byter bank. Va? Så de har ju otroligt bra fortfarande, även om det blir lättare och lättare att byta och flytta sina pensionsförsäkringar och massor med saker. Men det är trögt att byta. Så jag tror att de har en stabil verksamhet. Så det kan säkert vara bra. Men de är lite tråkiga. Det blir ingen gigantisk tillväxt. Eller, kan man ju säga. Är vi för dåliga på att förhandla våra bostadslån i Sverige? Ja, absolut. Det är ju helt klart så att det finns ju en skillnad mellan listräntan och den faktiska räntan. Nu måste ju bankerna ge in. De måste ju uppge båda, så det kan ju skilja nästan 1%. Så om du inte frågar och inte förhandlar, och då får du kanske 3,5-4%. Om du förhandlar så får du kanske 1% lägre. Så att, och det är klart att det är många som är nu kanske i Stockholm och som läser tidningar, och men liksom stora flertal ute i landet tror jag. Inte tänkt på det. Jag hade ju en gammal gymnasiekompis som gick ut. Vi håller ju på med satsning då via Heim och Bolon, och som vi håller på att försöka komma in på den här marknaden. Och han blev ju jättesur när han fick reda på. Han har haft samma bank i 20 år och alltid betalat listräntan. Så det är klart, det finns många sådana personer som har det. Så jag tror absolut finns ett behov. Och det är ju jättestor lönsamhet för bankerna givetvis.
Nej, med bolån. Och du säger ju 1%, och då menar du liksom en procentenhet, medan det i procent i räntekostnader skiljer sig jättemycket. Och då blir det så här, om det ändå är så mycket pengar som står på spel, vad tror du hindrar just svenskar att inte förhandla bolån? Ja, men det är ju samma sak där. Man är trogen sin bank, och man har alltid haft det är ju sådana här kombinationserbjudanden att du ska ha bolån, du ska ha försäkring och du ska ha, kanske ha någon check, och det är böket du byter då. Alltså det är väl gammal vana, och att man inte tänker på att den här möjligheten finns. Och om man kanske har det gammal, man ska stå där med mössan i handen och inte banken så att säga. Det lever väl kvar också. Och om man kikar på det man också kan göra är att börja spara pengar i bank. Att man behöver inte ha dem på ett bankkonto med 0% ränta. Nu finns det ju liksom lite alternativ där. Är det något du själv privatekonomiskt kikar på? Att ja, men nu kan man fullt gott med samvetet ha liksom ränteprodukter också. Eller är det fortfarande aktier som lockar mest för dig? Ja, privat så gör jag ju så. Jag har ju bankkonto med mina lönekonto så jag får 0% på, men annars titta på det. Jag är ju intresserad, jag köper ju mer aktier i Spiltan Invest då, om jag får loss några pengar, och tycker det är spännande att se potentialen i det. Så att, men det är klart att det är väl bra just för man har buffert för några utlägg, eller om man har att man nu finns ju de här uppstickarna som kanske ger 2% ränta i dagsläget typ, och dessutom har det är väl ett skydd där på 100 000 euro också. Det är absolut, man kan satsa på det om man vill ha pengar för. Och det ska man ju ha lite grann om det dyker upp något, eller någon specifik sparande till ska åka ut och resa i sommar till exempel. Det är ju synd att köpa aktier som man bara hamnar i Finland. Om man kikar på, ni har ju en så här Spiltan räntefond. Mm. Men det är ingenting du, lockas du hellre av att köpa Spiltan aktien än att köpa Spiltan räntefond? Ja, det så gör jag privat. Jag har inga räntefonder eller banksparande, men det är ju privat. Men det är klart att det kan ju vara ett sätt om man ska ha lite på lite kortare sikt, kan det vara ett bra alternativ. Om man kikar lite utanför Sverige och kikar runt i Norden, tycker du att det är, i och med att man ofta har en lön här i svenska kronor och så blir det ett, kronan har tappat, då blir det lite mer att växla. Och så, tycker du att du har tappat lite attraktivitet att leta aktier i andra länder utanför Sverige på grund av kronan? Ja, det kan man. Det är klart att det har varit en fördel nu. Det här året har det varit fördelaktigt att ha utländska aktier. Annars har jag alltid propagerat för svenska aktier. Man har sin lön här, man har sin pension. Man gör alltid dolda risker, va? Liksom som jag håller på med, kolla referenser, vad är det för människor, och liksom, jag har ju massor med kompisar som har köpt fastigheter i Kina och de har köpt grejer i Dubai och så förlorar de alla pengarna, då hör man inte om det, men när det går bra så hör man om det. Så jag är ju, tycker ju ändå att det finns en risk där som man inte tänker på när man köper utländska tillgångar, men det finns inget rätt och fel. Klart om man köper stora bolag så är det klart att du får exponering, och det tycker jag det får vara en av. Jag tycker man ska ha stor andel i Sverige själv då, både privat och ja, Spiltan. Vi har ju då i princip många av våra bolag har utländska affärer givetvis, men sen köper vi Berkshire Hathaway. Ja, då har vi ju koll på Buffett och var där och följt honom i 40 år. Va? Det är klart att då litar vi på det, att det är en bra placering. Men det finns ju ett argument som många har dragit fram, att i Sverige vi har så mycket exportbolag så man behöver inte investera utomlands, så man får en exponering mot global handel ändå via Sverige. Är du mer på den linjen? Ja, absolut. Och sen har vi ju fantastiskt, med svenska börsen har ju gått bättre. Nu kanske förutom sista år, 5, 10, 20 år så är det bland de bästa börserna, för det vi har så bra svenska exportbolag. Det är klart det är bättre att följa Volvo lastbilar till Brasilien än att hitta någon brasiliansk tillverkare. Varför ska vi hjälpa indonesiska pappersbruk när vi har bra pappersbruk här? Va? Och sen är det ju också, tycker jag, med arbetstillfällen och liksom kapital till svensk industri. Så för mig är det obegripligt att till exempel Sjunde AP-fonden, de har 1% i Sverige. För svenska marknaden är 1% av världsmarknaden. Det är ju deras logik som jag tycker är helt fel. Svenska pensionspengar ska hjälpa svenska bolag och bli duktigare. Och det är ju ändå så, när man köper en aktie, då bidrar man ju ändå till kapitaltillförseln för svenska bolag.
Och då tolkar jag det som att det finns en, ett egenvärde. Att det är Sverige man satsar på när man lägger sina pengar på aktiemarknaden för, utöver avkastningen, att det är svenska arbetstillfällen och svenska jobb och svensk kompetens. Så tycker jag. Och om du fick vara en sjunde AP-fond, då hade du satsat mer på Sverige, men hade du inte haft en lite mer valutarisk där som vi haft? Jo, men du ser på de stora AMF och Alecta och de som håller på med våra pensionspengar, de har ju en stor andel i Sverige, kanske bara 20-30-40% i Sverige, men de har även utländska tillgångar, så jag säger ju inte att det är fel att ha utländska tillgångar, men det här extremen att man ska följa världsindex. Det tycker jag är en extrem som sjunde AP-fonden har. Det är ju ändå ganska mycket pengar som hamnar där hela tiden. Och sen så vet jag att du har skrivit en bok. Och så har du gjort en uppdatering på den. Just det. Ja. Det är våran, kommer ut där i februari. Det är den här första boken. Så här kan alla svenska bli miljonärer. Som kommer ut med en ny... Ja, det är en uppdatering helt enkelt av den första boken. Och då är man nyfiken. Vad är uppdateringen? Du behöver inte spoila allting, men... Ja, nej, men det har ju hänt en del på finansbranschen, men man får ju ändå säga att det har blivit bättre i några produkter, kanske typ aktieindexobligationer. Det var många som jag tyckte illa om då, och de har nästan försvunnit tack vare att det blir bättre lagstiftning och konsumenterna har bättre produkter. Och sen klart att så skrev jag att den låga räntan ska man utnyttja, det går inte att skriva längre, får man byta och så vidare. Så att det är gjort en uppdatering på det som jag tycker har hänt på finansbranschen. Men själva grundtesen med att man ska spara 10% och man ska vara långsiktig och man ska köpa och behålla, man ska inte hålla på med dolda indexfonder och liksom grundteserna är ju stämmer. Och det är det som är det roliga, att det är så många som hör av sig nu. Ja, det var första boken jag köpte då 2008-2009 när det var lite grann samma läge som nu. Om man då köpte boken för 100 kronor och sparar och nu sparar 5-10% av sin lön, ja, då är man miljonär. Och det är ju det som är så fantastiskt roligt efter 15 år att det går, det fungerar. Och jag brukar säga att det är till och med sant att alla svenskar kan bli miljonärer. Men det gäller ju att sätta upp och börja framförallt. Det är det som är så svårt. Liksom nu är det kanske ett antal som är med internetmäklare, men det är 20-30% kanske som har hyfsat insatt, men det stora flertalet tror ju då att det enda sättet att bli miljonär är att köpa lotter. Och det är ju tragiskt. Och vi har statsmakterna som gynnar det här också. Det är ju jättetragiskt att man inte har någon utbildning i skolorna. Vi har ju ett projekt nu, vi delar ut en bok nu till skolungdomarna till exempel. För vi tycker att vi gör en insats för det här. Att det behövs verkligen mer utbildning. Men även om det skrivs mycket och man läser tidningar, men det är ju ändå en begränsad del av svenska folket som känner till det här. Så det är ju utmaning att liksom försöka gå ut ännu bredare och kanske få ännu fler. Och det är enkla, eviga tips att säga. Spara 10%, köp och behåll och ha långsiktiga. Det är ju jätteenkelt egentligen. Men ändå är liksom, det finns ju en amerikansk bok som heter Varför gör smarta människor så mycket dumma saker med sina pengar? Va? Och det är så det är. Och det är tråkigt. Och även de som har pengar, de gör ju dumma saker också. De går ju ut och köper massor av konstiga saker. Och liksom det är ju hela tiden. Eller nu amerikanska dödsobligationer. Och nu har det varit kryptovalutor. Många ungdomar som blivit lurade av det. Som bara hittar på någon hittar på en egen valuta. Och sen tror man att den ska. Och nu klart, det är ju varit många som har håsade på det. Så hela tiden är det ganska enkelt men svårt. Och framförallt att börja. Det är det som börjar. Man är rädd för börsen och börsen har gått ner. Att våga bara börja starta månadsspara, det är ju det som är utmaningen, att få fler människor in i det. Ja, men det håller jag verkligen med om. Jag tycker också att det hade varit väldigt kul om man hade haft privatekonomi i skolan för de mest grundläggande grejerna, åtminstone. Men utbildning, det pågår. Och sen så finns det en liten elefant i det här rummet och det är... att ni är nominerade i Stora Spararpriset i kategorin Årets investerarkommunikation. Medan vi spelar in detta nu så pågår omröstningen, så vi vet inte utfallet. Men om man ändå tar att ni är en finalist där. Ni har liksom blivit nominerade av folket och en jury har valt ut er bland de 5 främsta kandidaterna. Hur tänker du om det? Ja, men det är klart att det är jättekul. Vi har ju precis, det var ju drygt ett år sedan vi gick på
ute i börsen eller på NGM Peppmarker. Vi handlas varje tisdag och vi har fått då faktiskt 12-13 000 ner. Vi har 17 000 ägare nu. Vi hade väl 5 000 då för ett år sedan när vi var onoterade. Så det är klart jättegud. Men vi har ju, det är väl ett, ja, vi har ju fått lyfta upp det här till börsstandard och med kvartalsrapporter. Och vi har livestreams, vi skickar ut information till alla aktieägarna. Och sen är det ju lite grann vår grundkultur. Att vi ser våra aktieägare som partners och vi är långsiktiga och vill ha dem med. Och vi ska ha en trevlig årsstämma nu den 13 maj, så det är väl jättekul att det finns många. Och så är det många då som har blivit framgångsrika både med att spara i Spiltan Fonder och i aktierna, och att det går bra också. Och om det finns ju många börsbolag där som säkert har samma ambition som er att nå ut till sina investerare på det sättet. Men om du fick ge några tips, vad bör ett bolag göra för att få de här relationerna med sina investerare? Ja, det är ju... klart, man gör ju vissa saker nu med kvartal. Det gör väl alla kvartalsrapporter och skickar ut information och pressmeddelanden. Men sen är det just att få det... Och det är ju problemet just med Euroclear, att du får bara postadresser. Och då är det klart, då tror man att alla går in på nätet och kollar. Men vi har ju skickat ut brev. Och nu sen inför stämman förra året, även om vi inte hade någon riktig stämma, så skickar vi ut faktiskt brev till alla aktieägare med en bok då, till exempel. Så det är klart att det tror jag många missar och tror att alla är på nätet, men det är liksom, så är det inte. Utan då måste man, tycker jag, även i onoterade bolag, proponerar jag, för att åtminstone en gång borde man nu få någon information från bolaget. Men det är ju många som är emot det. Och då får man ju brev från stora bolag. Av miljöskäl så skickar vi inte ut någon mer information till dig. För vi ska spara på papper och skogen i svenska skogen. Ja, det är ju ett synsätt då. Men man kan också säga att om man är aktieägare i bolag så borde man väl få information en gång om året. Och det tror jag många missar och tycker om inte kan fråga aktieägarna. Alltså det är helt enkelt det fysiska, att skicka fysiska brev nu. Ja, men det kom ju för, det var ju för, var det för 40 år sedan, kom det här näspet, high tech, high touch. Va? Du måste ha high tech, men du måste ha närhet och kontakt också. Va? Du måste ha både och. Och det tror jag många missar och tror att alla är ute på nätet och alla. Men så är det inte, utan du behöver ha både och. Om du fick plocka, om vi blickar framåt för år som kommer. Om du fick plocka en sak som du är mest spänd inför i år i er portfölj. Vad är det som du ser mest fram emot i år? I vår portfölj? Ja, om det finns så här. Ja, men det här bolaget tror jag kommer bli väldigt spännande i år. Jag ser fram emot det. Ja, vi har ju våra största innehåll på Paradox då. Så det är klart att det är otroligt viktigt. Och det där har ju haft en tendens att det går i vågor så att säga. Det kommer många spel ett år och så har det varit några år där de inte har spel. Så nu har de ju en stor pipeline som alla känner till. Och det är frågan, hur kommer de spelen att slå? Och det är ingen som vet, och det är ju fascinerande nu att sen nyår har ju aktien gått ner 15% från 210 till 180. Och vad beror det på? Ja, det beror ju inte på att ingen har ändrat uppfattning om Paradox, utan de har ändrat uppfattning om Paradox, men det beror på att Ubisoft, ett annat bolag, har vinstvarnat och släckt ner tre spel. Ja, då tror ju marknaden att både Paradox, Embracer och Stillfront har problem i sina portföljer. Men det finns ju ingen koppling egentligen för hur Paradox, och det är ju fascinerande hur manodepressiv, eller då antar jag att det är ett antal mäklare som ringer runt de som har Paradox-aktier och säger du, Unisoft, nu är det problem här, du måste sälja dina Paradox-aktier, och så får man ner kursen 15%, så får man in pengar på sitt konto och så ska man köpa någon annan aktie istället då. Men det är ju ingen som vet, men vi vet ju att det finns 1,4 miljarder i balansräkningen som de har utvecklat spel i flera år. Och hur kommer de spelen att slå? Det är ju, kommer bli jättespännande i år att se, kommer de lyckas? För de har ju stabila spel hela tiden, som när det kommer ut nya versioner och du köper de här 6 miljoner spelare. Men de här nya spelen, då är det ju precis som en ny film. Man vet inte hur den slår. Hur många är det som kommer säga till sina kompisar och vad blir det för reviews och sådär. Så det är väl det mest spännande för investment av Spiltan i 2023. Men det låter spännande. Det återstår att se då hur det slår faktiskt för Paradox. Så hoppas jag att vi får hit Fredrik Wester på en intervju, så får vi gå djupare in i hur Paradox kommer slå i år. Men det var allt vi hann med i detta avsnitt. Vi är tillbaka nästa onsdag. Missa inte oss då, på återseende.
Och stort tack för att du var med här, Per. Tack så mycket. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!